Har ni tänkt på det? Så fort det är kallt här så blir Stockholm lamslaget. Det är så här, wow, var kom minusgraderna ifrån? Det här som är i princip Milano. Och det får såna här Bangladesh-rubriker varje år också. Så här, 420 000 hemlösa Bangladesh-översvämningar. 24 bilar står ner på Essingeleden, bara brrrt, så här, snurrar runt. SL stod ju stilla, liksom. Allting stod ju stilla när första snön kom. Så att själv går jag omkring på en sån här härlig nattpromenad. Det var ju väldigt vackert väder. Och det är så här ett par minusgrader, underkylt regn. Uppe vid KTH, Drottning Kristinas väg, vid Vallala vägen. Där finns en trottoar som är... Den är helt fantastisk. Den är rak, den är bred. Och den är så här, alltså den är nästan doserad. Så jag tar ju sån jävla sats. Och jag ser den här sagosnön. Och som vinden tar tag i mitt hår. Och så bara, och jag känner mig som en sån här snubbe i den här Dressman-reklamen. Och jag kommer liksom i kurvan så här perfekt knäböj som man har på en bräda. Och så bara, då ser jag en annan man. Han åker också. Men han åker mycket långsammare än vad jag gör. Och jag är på väg mot honom. Jag tänker, vad fan ska jag göra? Jag kan... Antingen ramlar vi båda två eller ska jag kulla honom. Vad fan ska jag... vad händer? Så att jag säger ingenting. Jag bara säger, oj! När jag tar tag i honom. Och han tar tag i... Oj! Och han tar tag i mig. Och vi åker vidare. Och vinden tar tag i hans hår. Och... Han har så här blå ögon, lite busig blick. Luktar fantastiskt i munnen. Och det finns liksom bara där och då. Det finns ingen morgondag, inget igår. Vi passerar 7-Eleven. Där inne står den tredje snubben med en sån här vidrig Big Bite. Och ketchupen bara... Och jag får ögonkontakt med honom. Men vänder bort direkt. För han är inte i vår gemenskap. Vi närmar oss tunnelbanan, som alla andra backar, så tar den här även slut. Lossa greppet lite grann och hör. Ja, det här var ju tokigt. Han går ner i tunnelbanan, jag tittar efter honom ett tag. Nej, han vänder sig inte om. Det gör för ont. Och det är så otroligt viktigt, man måste radera history när man går in på vissa sajter på nätet. Det är så viktigt, speciellt när man har barn. Mina barn går ju alltid ut på sl.se på morgonen för att se hur länge de behöver vänta på perrongen. Jag har glömt att radera så att när de slår bokstaven S och dyker SMHI upp. Då har pappa varit ute och tittat, när blir det underkylt regn nästa gång? Det sista, bara en sån oerhört kuriös liten grej. Min mamma, hon har en vän i Leipzig så att hon har flugit rätt mycket med Lufthansa i fjol. Och då fick hon en liten present av dem i december. Ett litet etui med något fint i, tänkte hon. Hon är från Tjeckoslovakien så hon pratar ganska roligt också. Tänkte, Star Alliance Company Plus, powered by Lufthansa. Det är säkert någon klocka till barnbarnen. Nej, det var ingen klocka. Det var en brevkniv i borstat stål. Men den ligger bra i handen. Tack för mig, Dominik heter jag. Tusen tack.